Vad är galjonshallen för någonting egentligen? Ja, det är vår samlingsplats för de galjonskurer som vi har sparat från främst av 17- och 18-talsfartyg. Från början så fanns de alltså inne på marinbasen. Och där hängde de för slutet på 1800-talet och väldigt kända nationellt. De försöker alltså berätta fartygets namn visuellt. Och det är inte så lätt när de har namn som försiktigheten, äran eller dristigheten. Och det har funnits långt tillbaka i tiden, från vikingaskeppen och framåt. Och idag så finns det kvar lite grann av bryggsköldar och sådant, även fortfarande på örlogsfartyg. Det finns en tydlig konstnärlig känsla i de här på något sätt som inte finns på andra galjonsfigurer. Och dessutom är de mycket större än de civila figurerna. Vad kan de här figurerna berätta för oss? Ja, de berättar om det stormaktstidens sätt att se på makten. Kungens dominans och statens storhet, kan man säga. Och vi berättar också om de konstnärliga impulser som har från Italien, klassicismen på den här tiden. Vem har gjort de här? Det har gjort den dåvarande galjonsbildhuggaren Törnström som fanns här i stan. Som var en väldigt duktig och skicklig konstnär. Men vad är det som är så speciellt med just Marinmuseums galjonsfigurer? Ja, de är större och konstnärligt mycket bättre än de flesta andra som finns i världen.